Jag vet inte om de vill ha finalen efter alltså. Vill de bara ha finalen eller? Ja, det här är ju bara semi och finalen som kan. Men vad fan då? Om man inte ens kom dit, om man gjorde det där från sig innan. Så jag kör. Då har man på kassan. Vad är det ni ska köra? Alex. Kör du med den tyngsta? plus 99. Nej, de kommer att göra det vackrare. Det är bra, plus 99. Då blir du stark sen. Då är en riktig biff. Eller så blir pannkak. Men du tar ner den bara. Det ska säkert finna. Ja. Du har bra tyngst den. Sigurd. Det var verkligen ingenting. Kört utan att öppna problem alls innan. Ja. Var kommer du? Men du har fått det här. Precis. Ja, där uppe. Mm. Där uppe. Mm. Men andra är mycket snyggare va? Det ser ut som så bra ut. Det är så många bilar. Men andra ser bra ut också. Ja, det syns inte så mycket. Det här ser mycket. Här är det mycket som är så mycket. Det är han som har gett mig då. Ja. Ja, jag tror det. Ja, armbågar tror jag. Du och Homan. Homan? Jag vet faktiskt inte vem som vet det. Jag bara tog tur, men bara kommer. Jag har sett David hoppa in i stånden. På Pontus. Oj. Det var en bra dans. Många kilo. Han fick ju känna färg, men han är finna. Men vänta, vilken... Jo, det var då.
Pontus. Det ser ut som att hoppa in och sparka när jag ser det. Vad spräckte han? Vilken David? David Björke då? Vad spräckte han? Pontus. Ja, Pontus. Dubbel. Ja. Va? Det var David. Han vill göra illa folk. Jag såg inte att Pontus hade fått. Han gillar att misshandla. Han kör fula knep. Han har gjort en massa fula knep nu också. Eller hur David? Du kör lite fult game där. Armbågar och sådär. Och jag slintar jävla över ansiktet. Vad måste man göra då? Måste man sya? Ja, kanske. En dotur. Men Omin behövde inte göra det. Omin? Ja, han fick en armbåge. Ja, men det var ju ögonblick. Det var ju öra. Jaha. Nej. Jag tror... Ja, kanske därför Pontus är borta. Nej. Okej. Okay. Det är därför han fick blomkål snabbt. Vänta, när var det? Jaha. Ja. Oj. Kom igen, Alex. Studera in den! Han är en bra teknik. Så inte kul med att Alex. Tryck, Alex! Han kommer få den. Faktiskt att köra stående med Alex. Bättre att köra på marken och försöka släppa honom. Han har mördat mig stående alltså. Har du ingen växel kvar? Nej. Alla hade planat med den där lappen. Ja, det var inga hållningar. Men går växeln inte med den lappen, Annika? Ja, han har ju redan fått växel hos oss. Nej. Vi är tillbaka. Bra, Alex. Metodiskt, Alex! Så bort knä! 2 minuter kvar, Alex! Det är det du brukar ta filmen? Nej, det är inte sant. Bättre att du gör sånt. Som har mer kompetens. Om 5 år kommer jag ha det samma kompetens. Kommer du ha? Mm, då kan jag klättra på kameran. Jag är lite osäker. Ja, när jag kör VM då? Då kan jag köra kameran. Ja. Jag kan filma dig. Ja, det är Ja, Alex.
Niente! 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 Ni